Nobody saw us silently floating out at some hotel in rural Wyoming. Nobody saw us secretly hoping we would have disappeared. Nej, det verkar vara... Ja, men det lär ju vara liksom högt tempat. Det kändes som det var en... Ja, det var liksom lite både och. Alltså först så... Jag tror att de har dragit ner jättemycket båda på de här internationella. Det är så svårt när man kan lämna alla också i det och vad man ska ha. Ja, från det som du och sen du och ni också. Nu är det ovanligt typ av det. Jag tänker mig inte att man ska vara en sån typ. Ansvarig eller stor eller sådär. Inte mer än det. Inte illa. Nej. Först nu, det här känns som att man känner ut dem därifrån. Oh, ça c'est bien toi alors. Emballer ma maison comme un paquet de cadeaux. En plus, c'est un ruban rose, merci beaucoup. Une maison, c'est pas un cadeau? Je crois que c'est l'affaire printanière, un truc comme ça. En tout cas, il faut beaucoup d'oignons. Ça pique. Regarde la caméra. Putain, ça pique, des oignons. Tu nous as raconté un peu ta vie, mais est-ce que tu es prête à vider ton sac? Ah oui, sans problème. Oui.
tes sacs aussi? Alors, tu as appris quelque chose sur moi maintenant que tu as vu mon... 호비가 있는 해 뭐하나?
Men alltså oavsett, jag kan bara Som tillfälligt kommer han ner. Snöar så jag hade en lång
어.